Vidare. Var är Nisse? Eller har han kommit hit än? Jag försöker hitta ut ur trähuset. Ja. Kom igen, gå inte elden då. Allihopa. Hamma, hamma, hamma. Du hoppar ibland. Är alla klara eller? Nej, vi väntar på Nisse. Vi har vår ritual. Ja, vi är i metallhuset nu. Ja, vi är bakom det. Vi är bakom det. Där är Nisse. Nej, vem är detta? Jo, det är det. Släng ut honom. Alla bara skit. Jag slänger ut honom, Nisse. Inte så alla står och siktar på honom också. Har alla flares till om det blir mörkt här? Jag har. Jag har. Jag har inte. Du har inte. Jag kan splitta med mina. Joel, alltså du är aldrig över. Jag har ju behövt flares också. Skit i flares, jag har fan flashlight. Nej, men du syns. Men den syns ju. Ja, men då tar jag en jävla flare, så. Jag slängde ut flares. Kom igen nu, rör vi på oss. Alla, game. Let's go. Nu är du ready. Fan, vad många med dig. Vet alla vad de ska göra nu då? Ja. Nej. Jag ska bara döda och luta. Alltså fan vad coolt detta är. Han har även små rätten. Vi borde skrämma han egentligen allihopa. Nej, men då vet de om att vi är på väg. Ja, då gulade han bara dit oss. Fucking Aero. Skit i den. Nej, gå till alla och gå sen. Springer på den, springer vi på deras hus. Ja, så springer vi på deras hus. Ja, det är sant. Hoppade över oss igen. Nej, jag har inte hoppat den. Det är nu mot the tanks. Okay. Vänta. Det är snus. Alla equipar snus. Jag har inget. Nej, för helvete. Jag har en dubbel i slut. Fan, snusen är slut. Jag får en dubbel här nu när det är allvar. Du måste hålla nerverna på styr nu. Oh, mina var helt färska också. Ja, nu är de ju kanske hemma. Det var ju lugnare sist. Vad var det? Oh, rough guys in black. Eller vad? Det har någon sett oss eller? Nej, men Rust Guys, det är sådana som fuskar. De heter Rust och så heter de något annat. Där är en här inne på detta, denna server. Asså? Ja. Men alltså, vi är liksom 14, man kan inte döda allihopa. Har du inte rätt kul man i orken? Har man inte samma server? Har man inte aid guys där? En liten explosion, men nu slutar det så här. Det är fan vad skönt ska bli att ge igen. Uff, nu är det tre. Där är tre inne nu, helvete. Fan vad gött. De ska dö. Yeah. Ja, vi raidar i alla fall när de är hemma. Vi måste bygga huset en bit ifrån, eller? Det är inte så nöjligt, bara vi får våra sleeping bags någonstans. Fan vad tradigt om de har gjort som Darling sa. Flyttat allt från stora huset, oh my god. Utan är bara kvar och skyla maten de bygger. Ska jag ha det fyra på längden eller fylla i en sockerkub? Fyra kub. Kub och dörrar på baksidan. Sidan. Så de inte kan skjuta oss nog. Det är rätt mäktigt ut när alla kommer att springa med. Hey. Jag hade blivit livrädd. Heja! Fy fan. Du har inte tvungen att springa på vägen. Tänk om vi börjar på en ny server nu, alla vet fy fan vad vi kommer att vara övermäktiga då. Äga den servern. Det är bara alla pilbågar som bara skjuter. Det är skitroligt. Bara springer under en båge, om man är ett gäng. Men de sådana som är sådana överfyllda är fullt med sådana retards. Så man bara hoppar in i huset där och tar alla grejer. Man ser att gå in på new friendly servers. Döda alla.
server restart, det lovar när vi raidar. Ja, det får man. Han kommer göra det med flit. Men det är inte... Vad ska du, Tybak? Jag vet inte, varför följer ni mig? Ja, vad fan? Springer ni efter mig för? Ja, alla flyter benen nu. Ja, det är skitsykt att hoppa ner här nu. Nej. Du har rätt. Det är någon som skjuter pilar nere. Vänster. Det är två. Alltså de får inte se alla. Två, tre får gå ner då. Jag gömmer mig i berget. Ska jag plocka han? Plocka dem. Det blir riktigt många alltså. Men alla får inte gå ner. För det blir för... Men nu är fyra där nere redan nu. Vi tar han. Men några går ner. Marco. Om Marco och de andra som leder Food går ner så kommer de inte fatta att det är vi som ska raida. Jag ser två av dem. Här. Jag skitsamma nu, de är hemma kanske, AB, så de hör.